Vi gillar julen. Julen är bäst. Vi firar julen allra bäst med Hermes jul. Vi gillar tomten. Tomten är tjock. Snögubben också, men man ser hela hans kropp. Han har bara morot och hatt. Tomten missar när de säger att det är därför att han betalar lite mindre då i fastighetsskatt. Varför vandrar krabborna på julen till havs? Julen är bäst. Traditioner, det är viktiga. Men ni alla vet vilken som är viktigaste av dem. Jo, Hermes julskiva, det är den bästa, viktigaste traditioner. Han har bara morot och hatt. Tomten missar när de säger att det är därför att han betalar lite mindre då i fastighetsskatt. Varför vandrar krabborna på julen till hamn? För de vill simma.